Välkomna ska ni vara till en ny intervju. Idag har vi Hans Montelius här hos oss. Han har byggt upp Cinemantrics i Stockholm. En verksamhet där han ger människor möjligheter att växa inom skådespeleri och teater. Hans Montelius kan jag också nu redan i början berätta för att jag har mycket att tacka dig för. För jag hade ju aldrig börjat med skådespeleriet om jag inte hade fått träffa dig. Ja, vad roligt att höra. Så vi börjar lite grann smått där. Och jag har alltid varit intresserad av att veta vem du är. Och jag tror att det är många där ute som också är intresserade av att veta vem är Hans Montelius och varför blev det Cinemantrics? Ja, visst. Jag är ju ett skådespelarbarn. Mina föräldrar var skådespelare, så jag växte upp bakom scenen på min pappas teater. Och det var ju ett fascinerande liv för ett litet barn. Skådespelarna och de som arbetade bakom scenen tog verkligen hand om mig. Men de var ju väldigt speciella, de här skådespelarna. Ofta så var de ju väldigt stora och tog mycket plats och sådana saker. Och sen så när de kom ut på scen så var de helt andra människor. Och det var liksom så här fascinerande för mig. Men jag har inte upplevt en annan typ av barndom. Så att den barndomen är liksom, känns naturlig för mig på något sätt. Det är hemma för mig. Mm. Så att när jag växte upp så höll jag på med teater, jag höll på med film också. Vi spelade in liksom massa filmer och sådär. Jag satte upp pjäser i skolan och sådana saker. Men jag tyckte om att skriva. Jag har alltid tyckt om att skriva. Skriva var liksom centralt för mig. Men sen så när man är tonåring så gör man ju lite så här, vill man göra sin egen grej. Man vill vara rebell. Man vill inte göra som pappa och mamma man gör liksom. Så att jag gav mig åt ett helt annat håll. Jag började plugga IT och företagsekonomi och åkte till USA och liksom skapade en stor distans mellan mig och det här livet. Men samtidigt så höll jag på och skrev väldigt mycket. Jag tog en examen, en författarexamen när jag var där borta. Skrev pjäser och sådana saker. Och så när jag kom tillbaka så tänkte jag, försökte jag sätta upp de här pjäserna och så gjorde jag det och så tänkte jag kanske skulle stå lite grann på scen också. Det är liksom, jag verkligen längtade tillbaka till det här livet lite grann. Och då stod jag på scen och så började jag regissera och så tog det här bara fart så att det blev mer och mer. Och till slut så öppnade vi en jättestor teater där Rival är nu vid Mariatorget med 860 platser. Och sen så började jag plugga film, för jag insåg liksom hur kraftfullt just filmmediumet är. Och så gick det också väldigt snabbt. Jag började vinna massa priser för filmerna och blev liksom anlitad för att göra reklamfilmer och sådana grejer. Och då bara tog det fart där. Så att då la jag av med IT-karriären och började syssla heltid med film. Och det är liksom därifrån som Cinemantrics kommer då, som är liksom är, och där är det ju att jag försökt på något sätt att återskapa det som har varit, som var i min barndom, det vill säga massa skådespelare omkring mig, en mötesplats för filmarbetare där man liksom umgås, där man lär sig saker, där man växer, där man gör projekt tillsammans och sådana saker. Och det, så jag är på något sätt tillbaka där jag kom från början. Jag trivs jättebra med det. Verkligen. Så egentligen kan man säga att du vill tillbaka till barndomens trygga famn. Ja, det är absolut. Ja. Bland alla skådespelarna. Ja. Galna och liksom och stora och helt fantastiska liksom. Så det är ett jättenöje att arbeta med skådespelare, med manusförfattare, med filmfotografer, redigerare och liksom hela den här. Det går ju inte att göra film i ett vakuum. Man kan liksom inte göra film själv. Det är ju en community som man måste ha när man ska göra film.
helt enkelt. Du säger så att du gick ifrån IT-världen. Vad var det som var så mycket roligare med filmen? Vad är det för verksamhet IT-området sysslar med som du kanske inte riktigt trivs med? Nej, men det var ju det att jag ville komma tillbaka till den här världen med skådespelarna och så. Alltså det var det som jag höll på med inom IT, det vill säga att bygga upp företag och hålla på med marknadsföring och liksom att driva saker och ting framåt. Som en entreprenör är mycket det jag gör nu också. Det är väldigt, väldigt lika de här två grejerna. Jag är en entreprenör i själen. Jag tycker om att bygga. Jag har byggt min lägenhet från en råvind. Vi har nu en tredje våning på studion som vi håller på att bygga om och ta ner väggar. Att bygga saker är det roligaste jag vet. Faktiskt. Ja, jag är likadan som dig på ett sätt. Ja, men du är lite större när det gäller tre våningar. ja, precis. Nej, det är en jätteförmån att ha de här tre våningarna då vid Hötorget verkligen. Mm. Och kunna liksom göra massa spännande saker där. Mm. Ni har källaren i samma hus, misstänker jag. Det är väl... Ja, det är källare, det är gatuplan och så är det en våning ovanför. Ja. Och detta blir tre våningar. Och där har ni utbildningar och kontor och alltihopa. Ja, precis. Mm. Hur många är ni idag på Cinemantrix? Vi är väl 5-6 personer. Sen så har vi ett antal frilansande lärare som kommer in och som vi gör samarbete med, som Bob Dolman som var här nu nyligen, som är aktuell med en tv-serie på Disney Plus, och Lukas Lockran som håller på med tv-serier på Netflix och håller på att spela in nu med i England och var med i Lasse Hallströms senaste Vilma då. Så att det är lite svårt och som sitter ett antal andra filmföretag och filmarbetare i studion tillsammans med oss, som vi också samarbetar med på frilansbasis. Det är ofta så i filmbranschen att man sätter ihop sina projekt och sitt filmteam från frilansare, och sen så liksom ungefär som teatern så går man därifrån och gör någonting annat sen, och så kommer man ihop igen för en ny produktion liksom. Så att det är viktigt att ha ett nätverk omkring sig. Det är viktigt att ha ett community runt omkring sig. Mm. När det gäller Bob Dolman, han har ju en ganska så intressant bakgrund. Kan du berätta lite grann om honom, hur ert samarbete ser ut? Ja, absolut. Han har ju vunnit Emmys för tv-serier. Han började ju som en manusförfattare i en tv-serie. Sen har han ju skrivit stora filmer och regisserat också filmer med liksom Nicole Kidman och Tom Cruise och Goldie Hawn och så. Så att han är, och nu håller han på nu har de gjort en tv-serie då med Willow, som var en av de filmerna som han skrev på för länge sedan, baserat på en idé av George Lucas. Så han har arbetat tätt ihop med George Lucas och Ron Howard på flera projekt då. Jag träffade honom på Gotland när han skulle regissera. Jag hade castat en kortfilm som han skulle regissera, där jag träffade honom där. Och så sa jag, men nästa gång när du är i Sverige så bara liksom kom förbi studion och sitter på någonting och så får vi se hur det går liksom. Så. Och så gjorde han det en gång och han blev ju totalt, fastnade totalt för det där och tyckte att det här är fantastiskt. Community och entusiasmen i de som han träffade där och eleverna som han hade i workshopparna var så stor. Så han fick ut väldigt mycket av det som han gjorde hos oss. Så han fortsatte att komma till Sverige och till oss, alltså 3-4 gånger per år. Höll han olika kurser och sådär. Sen var det ett avbrott med pandemin tyvärr, men nu är han tillbaka. Han har varit här i vår, han har varit nu här i höst. Han kommer tillbaka i vår och så säkert nästa höst också.
Kanske under sommaren också, vem vet. Så att nu är vi är tillbaka efter pandemin och med den här communityn, kan man ju säga. Liksom. Vad är det Bob Dolman kan leverera för någonting? Vad är hans främsta kunskap som han levererar när han håller kurser hos er? Han är väldigt duktig på att se folks potential och förmåga och verkligen lyfta upp dem så att de liksom lyfter till nya, till nya nivåer, framförallt inom manus och filmskådespeleri. Och där är det väldigt många som baserat på hans workshoppar har liksom startat produktionsbolag, börjat göra filmer, vunnit massa priser för de här filmerna. Det är liksom... Han sätter igång någonting hos folk, en kreativitet som är spännande. Sen har han ju massa tekniker med sig från Hollywood, liksom, hur man skriver, hur man regisserar och hur man skådespelar, som han naturligtvis tar med sig. Men han är väldigt, ska jag säga, icke-Hollywood, för att Hollywood kan vara ganska kall och ganska liksom, fokuserat på pengar och framgång och så vidare. Det är han inte alls. Han är intresserad av den kreativa processen. Att få fram intressanta och bra grejer. Och det lyckas han verkligen med. Och då blir det bra grejer också. Då blir det ju liksom ekonomiskt framgångsrikt också. Så Det ena leder till det andra, kan man väl säga. Ja, precis, precis. Men fokus ska hela tiden vara på det kvalitativa. Ja, exakt, exakt. Det ska det vara, absolut. Men det är han väldigt duktig på. Får man lov att träffa Bob om man går kurser hos er? Jag vet att ni har haft ni har haft sommarkurser. Jag har ju själv gått ut i Vårdinge för, jag tror det var 2014. Och där fick jag min första aha-upplevelse hur det är att vara skådespelare med professionella lärare. Ja, det är jätteroligt. Den har vi hållit nu 14 gånger i rad, tror jag. Den där kursen, så att det är en enveckaskurs, och i sommar ska vi hålla en fortsättningskurs på den också. Och där är ju bland Bob gästföreläsare, vi har bland andra gästföreläsare också där. Bob har till och med har hållit någon vecka där också på Vårdinge. Så att det är en fantastisk upplevelse, det är jättefint. Sjö med man kan åka ut med kanoter, och det finns en sandstrand, det finns en bastu, vi grillar varje kväll liksom, och det blir med väldigt väldigt sammansvetsat gäng, och det blir oftast väldigt bra grejer gjorda på den där, för att det blir så intensivt. Man liksom jobbar med saker på dagarna, med lektionerna, men sen fortsätter folk att lära in repliker och fortsätter liksom att umgås och träna och så där på kvällarna, så att det blir... Det som kommer ut därifrån blir oftast väldigt bra. Och det ska vi fortsätta med i sommar också. Mm. Jag kommer själv ihåg, jag fick ju en stor utmaning. Jag skulle läsa in en del av sjunde inseglet av Bergman. Ja, vi var på en strand, perfekt strand i relation till ämnet. Riddaren och döden. Ja, just det. Det var replikerna har jag fortfarande i mig från den här kursen. Vi körde stenhårt, och det var ju ganska bra att lära, och det var ganska bra metoder för att kunna lära text också. Och det är ganska viktigt om man sen ska skådespela. Hur många utav dem som vi ser på tv idag, i svensk tv, kanske internationell tv, har varit med på några av dina kurser, antingen i Vårdinge eller i Stockholm? Det är så svårt att säga, men jag tror att vi har räknat ut att vi ligger... Att det är närmare 1000 personer som har gått våra skådespelar, filmskådespelarkurser. Så att det är väldigt många, det är det. Mm. Men vi håller dem ju så ofta som vi bara kan. Och det är ju en av anledningarna till att vi har en tredje våning nu också. För att det blev helt enkelt för fullt där nere. Det är liksom, vi höll kurser varenda helg. Så nu har vi två, nu kan vi hålla ännu mer kurser och göra ännu mer spännande projekt och allt möjligt sånt. Vad tycker du är bäst om man ska lära sig någonting? Ska man gå intensivkurser eller ska man gå teamkurser på helgerna? Vilket tycker du? Eller är det något som är individuellt? Eller? Det är väldigt individuellt hur man vill göra så där. Vi har ju helgkurser som är liksom en grundkurs där man under en helg får lära sig liksom grunderna i filmskådespeleri. Sen har vi sommarkursen som är på en vecka. Vi har liksom fortsättningskurser som också är helgkurser. Sen har vi ju en utbildning nu som
som går under ett års tid. Och så det finns ett tilläggsår också, så man kan gå 2 år på den. Och de, så den utbildningen, där får man ju verkligen gå ner i skådespeleri och filmskådespeleri och lära sig verkligen det. Det som jag vill poängtera då, trots att jag kommer från teaterbakgrund, är att vi håller på med filmskådespeleri, och vi tycker att filmskådespeleri är skilt från teater. Det finns en väldig massa utbildningar där ute och en väldig massa folk som håller på med teater, men vi håller på med filmskådespeleri. Vi tycker att det är skillnad på att ha en kamera som är halvmeter från ansiktet och ha den här framingen, mot att stå på Dramatens stora scen och nå ut till bakre raden där. Det behövs ett helt annan typ av skådespeleri. Det behövs en helt annan typ av agerande för att göra det. Kameran ljuger inte, så att du kan inte spela i kameran. Du måste vara äkta. Mm. Den kommer att märka varenda liten grej om du försöker att ställa till dig. Utan du måste komma inifrån. Skådespeleriet måste komma inifrån, karaktärerna måste komma inifrån och ut liksom. Du måste vara karaktären, du kan inte spela karaktären. Jag vet ju så själv, när det gäller just skillnaden mellan teater och film, du har ju massor med chanser att göra om saker och ting när du har kamera. Ja. Men du har bara en chans när du står på scenen. Ja, precis. Och jag vet hur nervös jag har varit. Jag har varit på Dramatens stora scen i 3 omgångar. Ja. I Maria Stewart, ja. I Tartuffe och i Röd Orm. Och jag vet ju hur mycket rösten betyder när du ska prata till sista raden, så att säga. Mm-mm. Nej, precis. Det är ett helt annat sätt att prata när du har en kamera framför dig och ingen teaterscen. Ja. Nej, precis. Alltså många skådespelare, filmskådespelare viskar ju nästan när de gör filmskådespeleri. De skulle aldrig klara sig på en scen, för de skulle liksom inte nå ut till, det skulle inte märkas liksom på något sätt när de är på scenen. Så att det är en helt annan typ av kunskap och talanger som krävs för filmskådespeleri. Och det är därför vi trycker på, och vi hoppas att det kommer att växa upp mer, precis som det är Los Angeles, att det växer upp mer utbildningar och mer ställen för filmskådespeleri än bara vi då. Men så att vi fortsätter, det är många som är intresserade av det, så att vi kör på. Om man tittar på svensk film idag, ofta är det återkommande skådespelare som har gått teaterhögskolan och liknande som man ser på filmer, men där finns ju också de nya som kommer, som har gått era utbildningar. Ja, just det. Så att, kan du berätta om hur det är att slå sig in i de stora filmerna? Hur känns det? Ja, den är ju, alltså det är ju klurigt. Det som jag säger om ens karriär, det är ju att det är ett maratonlopp eller ett ultralopp. Det är liksom ett långt, långt lopp, men det gäller att tycka om att springa, för det är liksom resan som är det viktiga, inte målet, för att det är ett långt, långt mål, och det tar tid att ta sig framåt. Det gör det, för det har det gjort för alla som har slagit sig framåt. Det går inte över en natt. Man blir inte bara upptäckt, utan man måste arbeta på det, man måste träna, man måste verkligen hitta rollerna, och det är klurigt. Jag vet ju själv, mina föräldrar är skådespelare, men det är ju, de hade inte alltid så lätt liksom. Vi hade inte så fett liksom, om vi säger så, när jag växte upp. Och det är svårt att vara skådespelare, det är det ju. Och även om man är stor och känd, så kanske man gör några filmer eller någon tv-serie eller någonting sånt, men sen kan det vara långa perioder då man inte jobbar alls. Och får ju där gå ihop liksom. Det är inte lätt så att man måste tycka om att springa, som sagt. Man måste tycka om själva grejen. Känner man att det här är det jag vill göra, jag kan inte låta bli, jag måste göra det här, då ska man göra det. Men man ska tänka efter om man vill liksom hitta en stadig, trygg inkomst, om man vill hålla på med filmskådespeleri. Då kanske man ska göra någonting annat samtidigt och liksom
och gå parallellt med filmskådespeleri. Det är många som gör. Känner du att det är många som har svårt att leva på skådespeleriet idag som inte har blivit riktigt kända? Ja, men som jag säger, alltså, man kan vara känd och ändå ha svårt att leva på skådespeleri. Det är speciellt i Sverige. Det görs inte så här många långfilmer i Sverige. Det görs inte så här många tv-serier. Det är ju så att det är inte så jäkla lätt. I Los Angeles och USA så är det ju en industri på ett helt annat sätt. Där kan du göra en reklam eller två reklamer på ett år och ändå och ha hela året täckt liksom. Och kanske mer också. Ja, precis. Så att det är ju där, jag säger inte att alla lever och har det fett i Los Angeles, men det är ju väldigt, väldigt många skådisar där och folk som håller på med film. Men det är en industri, det är betydligt fler som kan försörja sig på det. Tittar man på hur vi har det i Sverige idag så kan du ju få en huvudroll i en reklamfilm och så får du 25 000 plus moms för den. Ja. Och sen så får du svårt att ta dig in i andra reklamfilmer för att du har gjort en reklamfilm för 25 000 plus moms. Ja. Jag menar, då är det inte lätt liksom. Då ska man ju liksom, ska man försörja sig på det, då måste man ha ett antal reklamfilmer. Och att få en roll i en reklamfilm har inte jättemycket att göra med ens talang. Man måste ha en viss talangnivå. Men det har också att göra med liksom vilken karaktär, vilken personlighet man är, hur man ser ut och vilken ålder man är och så, allt möjliga olika saker som kan göra att de håller på med det där. Liksom. De som nu har kommit in i en fas där de inte hittar mycket jobb, är det bra att gå en utbildning då för att kunna fräscha upp sina kunskaper eller kanske bygga lite nytt för att verkligen vara på gång igen in i andra filmer? Ja, alltså om du känner att du måste springa, att du måste göra det här grejen, då måste du lära dig på något sätt. Så att antingen så gör du kurser eller så försöker du gå ut i och hitta roller och så, men du måste ju lära dig för att få rollerna och vara bra i rollerna och så vidare. Eller så gör man egna projekt och så liksom för att träna, men en bra sak att göra är att en kombination av alla dem. Även de stora skådespelarna Nicole Kidman och Tom Cruise, de har ju coacher. De slutar aldrig att lära sig. Man slutar aldrig att lära sig. Det är det som är så härligt. Det är liksom, jag älskar att lära mig saker, så att det är liksom, det är verkligen ett område där man hela tiden utvecklas. Får jag fråga dig? Alltså jag känner ju många här framförallt i Sverige och i Danmark också. De har börjat som statister för att sen ta sig vidare. En del har blivit ganska stora skådespelare genom att bara starta som statist och undersöka vad det här är för någonting med filmbranschen. Ja visst. Nej, men det är väl ett naturligt ställe att börja på. Och börja som statist och bara se hur det är på en filminspelning och så vidare och sådana saker. Och sen gå vidare och försöka ha lite mer talroller och lite mer avancerade. Man måste ju börja någonstans och ta sig sakta och sakta framåt helt enkelt. Nej, för det är inte vem som helst som kommer in på Dramaten i ett första läge. Nej, och det ska man inte tro att man kan. Man ska inte tro att man kan bli upptäckt på det sättet. Nej. Men är det inte så också att när man då har gjort kanske någon reklamfilm, man har ett känt ansikte för just en produkt, är det inte väldigt svårt ibland då för andra jobb i långfilmer, tv-serier och liknande för att man blir identifierad som den personen som företräder en produkt istället för en roll i en tv-serie? Vad tror du om det? Ja, har man gjort en enskild reklamfilm så är det nog inga problem. Men är man i en serie av reklamfilmer som ICA till exempel, reklamen, om man håller på med det i ett år eller flera år eller någonting sånt, då identifierar ju sig folk med den här karaktären, eller de ser den som den här karaktären, och då kan det vara klurigt. Men gör man en enskild reklamfilm så är det nog inte så stor. Om du gör reklam för OK, Q8 och så kanske du inte kan göra reklam för ett annat bensinbolag eller någonting sånt. Det är ju en grej, men du gör bara en reklamfilm så är det inte så är det oftast inte så. Det är inte så svårt att få roller på det. Liksom. Jag tänkte på den killen han som kallade för PG för många år sedan. Han gjorde ju reklamfilm för Stryktipset. Där satt den.
Ja, just det. Efter att den hade gått ett längre antal månader, halvår, ett år, så fick han ju svårt att ta sig in på teaterscenen. Ja, nej visst. Nej, men så kan det ju vara. Om den går väldigt, väldigt mycket så man liksom är exponerad på den. Ja. Då gäller det att ha bra kontrakt i botten som finansierar den bortovaron. Ja, precis. Men efter ett år eller någonting sånt, eller efter en viss tid, så har ju folk glömt bort det där, så kan man säkert gå vidare. Liksom. Jag hoppas ju det. Det är svårt att säga, det beror på vad det är för någonting. Mm-hmm. Nej, för jag är ju själv med olika tv-serier ibland. Jag har varit med de här Leif och Billy, men jag får ju ofta höra det också när jag kommer ut. Nej, ditt ansikte är för mycket förknippat med Leif och Billy. Så att det blir Leif och Billy alltihopa om du kommer in, och med den karaktären du har haft. Eftersom man har varit med i tre säsonger där. Och det är nog så de flesta. Men du säger nu här alltså att efter ett par år så är det många då som har glömt, och då är man aktuell igen. Det folk har kort minne liksom. Ja, det hoppas jag. Men du, om jag har förstått det rätt, jag har ju kikat lite grann på vad Cinemantrix sysslar med. Ni är ju nere i Hollywood en gång om året. Ja, absolut, eller oftare nu. Vi hade ju en period där under pandemin då vi inte var i Hollywood, men nu så är vi där igen, och då skickar vi ett antal skådespelare dit som får, där vi introducerar dem för castare och för regissörer och för andra skådespelare och för producenter och sådana saker. Bara för att de ska få en känsla för hur Hollywood fungerar. Och sen så tar vi hit folk från Hollywood då, som Bob Dahlman och Billy Murray tar var här, Gudrun Giddings och sådär, som är också producent för vår långfilm. Vi har försökt göra ett litet utbyte där mellan Sverige och Hollywood. Jag har ju, som sagt, när jag ville vara rebell och bryta mig loss från mina föräldrar, så åkte jag till USA. Så jag har bott i USA i 7 år. Jag känner ju till USA. Jag har ju pluggat på UCLA och USC i Los Angeles. Så jag känner ju till stan väl. Så att jag tycker om att göra de här broarna mellan Sverige och USA. Och det var en liten break under pandemin, men nu är vi tillbaka med det. Kan du berätta, hur ser en vanlig dag ut på era utbildningar i Hollywood till exempel? Ja, då är det en massa möten som man har. Så man går liksom från det ena mötet till det andra och träffar folk. Och på kvällarna så kan det vara olika typer av event. I samband med den Hollywoodresan som vi ska göra nu i mars, så är det till exempel Oscarsgalan som vi avslutar med. Och då är det väl någon Oscarsfest av något slag liksom på slutet där. Det är möten helt enkelt. Så. Möten och studiebesök på olika ställen i Hollywood. Bara för att känna av och få en känsla för hur Hollywood fungerar, och att nästa gång man kommer tillbaka så kan man liksom knyta an med de här kontakterna igen och ta nästa steg. Men man ska inte tro att man blir upptäckt, utan det är ett maratonlopp. Det är liksom, man får ta ett steg i taget helt enkelt. Och man måste tycka om att springa. De agenter ni träffar i Hollywood, vad har de tyckt om våra svenska skådespelare som åker över, som du har utbildat? Alltså, svenskar är väldigt populära i Hollywood av någon anledning. Jag vet inte vad det är. Det är Skarsgårdarna som är liksom... eller Alicia Vikander. Det är väldigt populärt med svenska. Vi håller en hög kvalitet på skådespeleriet. Och jag tror också att det kanske är för att vi är fokuserade på själva filmskådespeleriet och inte bara att bli kända eller bli upptäckta. Liksom. Så det är liksom inte... Många svenskar är inte så fokuserade som många amerikaner kan vara på att just kändiskapet, utan de är intresserade av att vara bra skådisar. Hantverket är viktigast. Ja, precis. Och det märker folk i Hollywood, och därför så får man liksom mycket roller där som svensk. Märker du av att de som du har varit med över i Hollywood, att de får några möjligheter, några chanser? Ja, det är några stycken som har flyttat dit, men samtidigt så är det ju inte så, man blir ju som sagt inte upptäckt över natt, utan man tar ju sig framåt stegvis liksom så. Och då man börjar med, precis som i Sverige, börjar man med de små rollerna, och sen så arbetar man sig uppåt och gör större och större roller helt enkelt så. Och alla kan ju inte bli Hollywoodstjärnor, utan man kan vara skådespelare och försörja sig på filmskådespeleri.
Det är liksom ett rimligt mål. Om man ska söka era kurser och få möjlighet att träffa dig och dina kollegor på Cinemantrix, hur går man tillväga för att komma i kontakt med er? Ja, man går in på vår hemsida helt enkelt. Så där står allting om kurserna och kan man anmäla sig och sådana saker. Och där, man kan anmäla sig där och så kan man också bli inbjuden på olika mingel och sådana saker. Så cinemantrix.com, där kan man komma i kontakt med era kurser. Och ni håller lite mingel och sånt ibland också. Ja, och det har vi inte haft under pandemin. Så det har vi liksom, kommer vi komma igång med nu här efter pandemin. Så. Men nu har vi ju tre våningar så att nu kan vi verkligen ha stora mingel. Det blir spännande att få besöka dig igen, Hans och dina kollegor. Och med de orden så vill jag bara tacka för den här intervjun och hoppas att det kan bli intressant och stimulerande för lov att träffa dig. Och vi syns igen. Ha det gott, Hans. Ja, det gör vi. Så har vi. Ja. Hej då. Ja. Hej hej. Hej då.